Ja, det är dags för en sportslig uppdatering och vi välkomnar sportchef KG Stoppel hit. Tack så mycket. Vi spelar in det här fredag 9 december inför matchen hemma mot Östersund. Eh, skrivande stund, 24 matcher spelade av säsongen, nästan halvvägs in på seriespelet. Om vi tittar på första halvan nu, eh, hur skulle du summera det så här långt? Eh, ja, hur ska jag summera det? Eh, vi är med i toppen, vilket eh, alla förväntar sig och vi bör, så det är ju bra. Eh, vi har haft ett målvaktsspel som har varit väldigt bra. Eh, vi har väl haft ett, ett spel utan puck och ett spel med puck som har varit högst varierande. Jag har inte riktigt hittat den där tryggheten i det, även fast vi successivt ser att det börjar komma. Jag tycker ändå de senaste matcherna, eller den senaste tiden, eh, att saker och ting går i rätt riktning. Eh, vi skulle behöva ha en, en större målproduktion också. Vi skapar mycket, eh, men vi får inte riktigt dit puckarna. Du har nu gått eh, drygt två veckor sedan vi genomförde en, en förändring på tränarsidan där Johan har kom in och ersatt Joken Joakim Fagervall. Vad kan du berätta om det här beslutet och vägen fram till beslutet? Eh, den här typen av beslut är aldrig speciellt lätt att ta. Eh, extra svårt i det här läget. Jocke är ju en, en, en grym person och en väldigt bra ledare. Eh, så det var definitivt, definitivt inte på det beslutet togs, utan eh, under en tid av diskussioner var vi befann oss i ett spel, eller i vårt spel, och den trygghet spelarna kände eller inte kände, så, så eh, kom vi fram till att eh, vi tror att det här, eh, och känner oss ganska säkra på att det här beslutet är var nödvändigt att ta eh, och vi ville göra det i tid, att inte hamna i, i en tidsbrist. Eh, sen skulle man ha facit i hand så vore det aldrig svårt att jobba. Man vet aldrig. Man vet vad man har, men man vet aldrig riktigt vad man får. Men hur än det är så känner vi oss trygga i det beslutet vi har tagit. Och som sagt, Johan Garpenlöv in som ny huvudtränare. Eh, vad ser du i, i honom som både ledare och och rent hockeyerfarenhetsmässigt? Erfarenhetsmässigt. Eh, erfarenhetsmässigt kan man väl ändå utgå ifrån att eh, dels har han varit och är djurgårdare och vet hur, hur Djurgården fungerar både invändigt och utvändigt. Eh, han har ju ändå ett antal år här också som, som assisterande tränare före han eh, försvann till förbundsvärlden och blev assisterande där och de senaste åren. Eh, head coach för Tre Eh, så att vi känner oss komfortabla med honom som ledare. Eh, vi vet också vilken filosofi han har i hur han vill jobba med laget. Eh, både på isen och vid sidan om. Också ett, eh, en del i som gjorde att vi fattade det beslutet att gå vidare med honom. Johan är ju sedan tidigare bekant med Marcus Ragnarsson från Tiden till Kronor. Även delvis bekant med, med Mikael Holmqvist. Påverkade det det här beslutet på något sätt? Eh, det gjorde det till viss del. Eh, naturligtvis är det bra eh, att kunna komma på den här delen på säsongen och kunna få ihop en konstellation som har jobbat med varandra tidigare. Och som sagt var, sättet eller strukturen han jobbar på eh, gör det lite enklare. Nu ja, har Johan hunnit lite mer än en vecka in på sitt, sitt uppdrag här. Kom kommer in som ny huvudtränare men en trupp som är satt sedan tidigare. Var Eh, hur kommer han att arbeta nu för att sätta sin ton, om man får säga så, på, på laget och på spelet och så vidare? Eh, nej, men där kan vi ju börja med, som sagt Det har ju diskuterats mycket i forum, som jag har sett, liksom, att, att vi äger spel, spelidén. Eller eh, folk är involverade och styr våra coacher. Så är ju inte fallet. Det är klart att vi har en spelfilosofi, likt egentligen 95 procent av alla lag, att vi vill ha en en offensiv hockey där vi sätter press på motståndarna i spelet utan puck. Eh, och I spelet med puck så vill vi ha så stor puckkontroll som möjligt. Vi vet att det är en del i att vara ett framgångsrikt hockeylag. Eh, till det sen så, så finns det ju alltid underliggande statistik som man jobbar med. Eh, som man vet, en så kallad win factors bland annat, Så man vet att det här är någonting som man bör ha över tid för att också vinna hockeymatcher istället för att förlora om de är i rätt... Så att Det är ju saker som vi följer. Vad det gäller spelidén så är det upp till huvudtränaren att äga den. Den är ganska lik. Det är ingen rocket science egentligen med hur många andra spelar. utan Det handlar mer om vad tycker tränarna är viktigt och trycker på och skapar en tydlighet i vad man vill åstadkomma på isen som lag. Jag tycker Johan har på så här kort tid ändå kommit en bra bit på väg. Och vad känner du utifrån från din roll, om man får säga, vid sidan av tränarteamet? Vad, vad ser du att han vill fokusera på och utnyttja framförallt i, i truppen och de egenskaper som finns i truppen? Nej, men framförallt vill han ju skapa en, en, en tydlighet i spelet utan puck. Med liksom, när forecheckar vi kontra när använder vi oss av ett pressspel som är lite mer tillbakadraget. Eh, och i, i, I spelet med puck så handlar det väldigt mycket om att vi måste bli snabbare i våra spelvändningar och första passen och så vidare. Att bli tydligare där. Eh, och Det hänger oftast ihop. Har vi bra eh, forechecking eller pressspel så erövrar vi också pucken och spelare kommer hem mycket mer naturligt för att också kunna vända spelet snabbt. Vi har inne och touchade lite på spelartruppen precis. Där presenterades en nyhet här om dagen då Jesper Myrenberg presenterades på lån. Namnge spelare från Linköping. Kommer kunna gå mellan lagen under resterande del av säsongen. Vad kan du berätta där? Nej, men, men som sagt vi har ju tittat en hel del på hur vi ska lösa situationen Framför allt då när Calle är borta på JVM och tittat på, på en, ett antal olika alternativ eh, och där vi kände att det här är det bästa rent kortsiktigt, men också en långsiktigt bra lösning att kunna ha ytterligare en målvakt och nytta ifall det skulle bli skador och sjukdomar. Eh, sen kan det säkert hända mer i målvaktsfrågan under resans gång och bli fler, fler alternativ tillgängliga. Ja, Har Frej ett truppläge som kommer att förändras på så vis att fem spelare ser bort på JVM en period? Carl Lindbom, Kalle Delius, Noah Östlund, Johan och Liam Ögren. Hur påverkar det här ditt arbete och formandet av truppen? Det är klart att det påverkar, men att de här spelarna skulle ha varit och är aktuella och nu också uttagna för JVN det har vi nog haft med oss ganska lång tid. Därav hade vi ändå byggt upp en trupp med 14 forwards och 9 backar. Eh, som gjorde att vi var någorlunda strykdåliga. Eh, för att sen kunna komplettera med någon spelare eh, under resans gång. Här. Eh, nu har vi drabbats av en del skador. Eh, nu tycker jag ändå skadeläget så här pass ser hyfsat bra ut för att kunna få tillbaka några i närtid. Eh, men det är ju också ett pussel att fortsätta att göra dagligen för att se vad kan vi komplettera med. Alla som följer hockeyn ser och vet ju att det är en snustorm marknad för att komma över spelare. Och allra helst om man bara kanske vill ha dem över kortare tid. För vi vill inte ha en för stor trupp heller när våra spelare är tillbaka från Unovea. Vilket sker där i början på, på januari när det är efter årsskiftet. Men om vi kollar på truppen, är det några speciella egenskaper, speciella spelartyper som du känner att vi skulle vilja addera? Eh, ja, men det finns väl lite olika som, som vi diskuterar hela tiden. En, en viss form av kanske, storlek och kraft som kan vara lite okomfortabel framför motståndarnas kasse. Eh, och sen dessutom kanske någon form av eh, spelare med, med någon form av eh, naturligt målsinne eller kan producera i ett läge där vi skapar mycket men inte riktigt får dit buckarna. Så kanske vi skulle behöva någon som, som kan göra de enkla målen. Förhoppningsvis, men, men det där är alltid svårt. Som sagt, eh, snart halva serien spelad. Det betyder att halva serien återstår till, till det att vi går i mål och därefter förhoppningsvis ett slutspel. Hur ser du på, på perioden som är kvar nu? Eh, den andra halvan av serien? Nej, men den ska ju fortgå eh, precis som, som den första delen har gjort. Att, att vi ska utveckla vårt spel. och, och bli starkare och starkare och tryggare och tryggare framför allt i, i det vi ska ås åstadkomma i ett eh, framtida slutspel. Eh, så att, eh, det handlar om att jobba med de detaljerna framför allt eh, och eh, ja, fortsätta på den inslagna banan. Och eh, som sagt var, jag tycker att vi den senaste tiden ändå successivt ser mycket bra grejer eh, och det ska vi fortsätta med så kommer det bli bra.